Livia påstår att värdetabellen inte beskriver en funktion. Har hon rätt? Motivera. Om x är 2 så är y 5. Sen om x är 2 så är y 7. Om x är 3 så är y 10. Om x är 3 så är y 12. Så ja, det stämmer här det hon säger. Det här är inte en funktion. Och vad är anledningen till det? Jo, om jag har en funktion, då kommer varje x-värde att ge ett unikt y-värde. Så har jag x-värdet 2 så ska du då, som i det här fallet, ge värdet 5. Det kan inte vara så att om x-värdet är 2 att det ger både 5 eller 7. Utan om det är en funktion så ger varje x-värde ett y-värde. Däremot så en funktion så kan jag ha samma y-värden vid olika x-värden. Det är fortfarande en funktion. Men varje x-värde svarar mot ett y-värde, inte mot två y-värden. Så svar. Livia har rätt. Och då är det så här att varje x-värde ger maximalt ett y-värde för att man ska kunna ha en funktion. Här ger några x-värden. Här ger x-värden flera y-värden. Alltså är det inte en funktion.